Okej, bra. Däremot kommer vi ha en, för er som inte blir klara med muntorna, så kommer, för de som vill, så kommer vi ha en extra muntaperiod innan sommaren. Och en i anslutning till den skriftliga omgången. Okej, bra. Nu ska vi göra klart kapitel 8. Den andra delen av kapitel 8 som handlar om rotationsrörelser som är faktiskt ganska intressant. Låt oss bara först repetera vad vi gjorde. Vi tänkte oss att vi hade ett inertialsystem. Ett icke-inertialsystem som accelererar linjärt, alltså med konstant acceleration åt ett visst håll. X-prim, y-prim, z-prim. Och säga att det här koordinatsystemet alltså accelererar åt något håll. Sådär, till exempel. Med en acceleration stora A. Och sen så har man någonting som händer, någon fysikalisk situation, till exempel typiskt någon partikelbana i rummet, som man då kan beskriva antingen i inertialsystemet, det vita, eller i det accelererande systemet, det gula. Och vi noterade att accelerationen hos den här partikeln, eller vad ni vet, som rör sig här, den kommer vara någonting visst i det gula systemet. I en viss punkt säger att i det gula systemet så är accelerationsvektorn i det här ögonblicket riktad sådär, säg. Där är accelerationsvektorn A i inertialsystemet. Men i det gula systemet så kommer den ha en annan accelerationsvektor. Nämligen, nu ska jag tänka, hur blir det här egentligen? Det måste vara så, vi ska ju ha att, jag vill gärna ha en figur som stämmer med hur det verkligen är nämligen. Tidsderivaten av
R' är ju lika med då partikelns acceleration. A' i den punkten, andra tidsderivatan av R är lika med A. Och andra tidsderivatan av S, den här vektorn som pekar ut det gula och vridor för det vita systemet, det är ju lika med stora A. Så vi får att A' är lika med A minus stora A. Och jag försökte rita det så att det skulle bli ungefär så. A' är ju här lika med A minus stora A. Okej, så poängen är att i det gula systemet så har man en annan acceleration helt enkelt. Och det gör att om man försöker tillämpa Newtons andra lag i det gula systemet, i icke-inertialsystemet, så kommer det bli lite annorlunda. Eller hur? För att den kraft som måste till för att orsaka accelerationen A' ska ju vara lika med kroppens massa gånger A' enligt Newtons andra lag. Men vi konstaterade att A' var ju lika med A minus stora A, så att den kraften i det frimmade systemet blir delar upp i två delar, där den första delen är den verkliga kraften F, alltså den kraft som finns i inertialsystemet, den äkta kraften, och en till del här som är en skenbar kraft som vi kallar tröghetskraft på svenska, F-trög, eller fictitious force på engelska. Så kraften i det primära systemet blir alltså två delar. Den riktiga kraften och tröghetskraften, F-trög. Och poängen med det här var att om man i något läge vill använda sig av ett accelererande koordinatsystem så kan man göra det. Det enda man då behöver tänka på är att lägga till en extra kraft på alla objekt som man studerar, som är lika med de minus de respektive objektens massor gånger accelerationen hos det accelererande systemet. Och kommer man bara ihåg att lägga till den där extra kraften så är det helt okej att räkna i det här icke-inertialsystemet. Och då gör man på samma sätt som när man räknar i ett inertialsystem, bara det den här kraften är med också. Ja, det var sammanfattningen av vad vi gjorde i onsdags. Är ni med på det? Men det finns ett annat intressant fall där man har accelererande koordinatsystem, nämligen där det accelererande koordinatsystemet inte rör sig linjärt utan roterar. Och det är det fallet vi ska titta på nu. Sammanfaller med inertialsystemet Z-axel, så Z och Z-prim sammanfaller och origorna sammanfaller också. Och Z-axeln är liksom rotationsaxeln normalt. Så att vi har alltså en X-prim-axel här kanske och en Y-prim-axel här kanske. Så det gula systemet roterar alltså motur i positiv rotationsriktning med en vinkelhastighet som jag faktiskt kommer kalla för inte lilla omega utan stora omega. Okej. Och vi kommer anta att vinkelhastigheten är konstant hos det roterande systemet. Man kan naturligtvis anta att omega varierar, men det beror på hur komplicerat det är sällan användbart. Så vi ska anta att omega är konstant, så att vi har att göra med ett koordinatsystem som roterar.
roterar med konstant vinklar. Och precis som där uppe då, så har vi en partikel eller någonting som händer, någonting som beskrivs av någon slags ortsvektor som förändras i tiden, en partikelbana typiskt. Och i ett visst ögonblick där så beskrivs den här partikeln av en accelerationsvektor A i inertialsystemet och en accelerationsvektor A' i det roterande systemet. Så det är två vektorer åt ett håll. Jag ritar inte ens ut dem, för det blir säkert bara en orimlig riktning. Eftersom det är ganska ointuitivt som vi kommer se. Men poängen är att A och A' här kommer vara olika. Precis som att A och A' där är olika. Och precis som där uppe i det linjärt accelererande fallet, så kan vi här införa en vektor stora A som helt enkelt är skillnaden mellan accelerationen i inertialsystemet och accelerationen i icke-inertialsystemet. Eller hur? Stora A är ju helt enkelt skillnaden mellan accelerationerna i respektive system. Så vi inför stora A här också. Och precis som där uppe så kan vi ställa samma fråga, nämligen vad händer om man är en observatör i det gula systemet som roterar med det gula systemet, som använder det gula systemet och vill använda sig av Newtons lag, andra lag. Då kommer man behöva en kraft F' för att klara vad som sker, som enligt Newtons andra lag är massa gånger A'. Men precis som där uppe så ser vi att A' är lika med A minus stora A. Så det här delar igen upp sig i två termer. MA minus M stora A. Och återigen så kan vi konstatera att det här är den riktiga kraften som finns i det vita systemet. Och det här är en extra kraft, som uppstår, den är skenbar, den uppstår bara för att man envisas med att beskriva situationen i ett roterande system. Alltså ett accelererande system. Rotation är ju acceleration. Så långt är ju allting likadant som där uppe. Men det finns en hake, det finns ett problem här. I det här fallet så är den där vektorn A, den är liksom vektorn A som är skillnaden mellan A och A'. Den har ju den väldigt enkla tolkningen att stora A är helt enkelt accelerationen mot det primade systemet. Men den enkla tolkningen funkar inte här. För att skillnaden mellan de två accelerationerna i de båda systemen beror inte bara på hur det här gula systemet roterar, utan det beror även på var partikeln är och med vilken hastighet den rör sig, kommer det visa. För att förstå det i ett enkelt fall, föreställ er en partikel som ligger still på x-axeln här, i det vita systemet. Okej. Här är en boll eller en kula som ligger still på x-axeln i det vita. Så i det vita systemet så är accelerationen 0 på den där kulan. Hur rör sig den kulan i det gula systemet? Alltså om ni står i det gula systemet och beskriver den i de gula koordinaterna, hur verkar gulan, hur är kulans bana? Thomas? Det måste vara en cirkelrörelse i planet. Ja, det är en cirkelrörelse i xy-planet. Är den medurs eller moturs?
Den är medurs, för att det gula systemet roterar liksom moturs. Så att om jag står i det gula systemet och roterar, om jag står till exempel på X-primaxen och roterar det här, då kommer den här enligt mig rotera medurs. På en cirkel då med konstant radie. Det betyder att jag tycker att den har en acceleration som är riktad hur då? Just det. Det är en centripetal acceleration som är riktad in mot centrum. Men den accelerationen beror ju förstås på var kulan ligger, eller hur, på vilken radie den ligger. Ju längre ut, nu ska vi se, ju längre ut den ligger, desto större är centripetal accelerationen, eller hur? För centripetal accelerationen är ju omega kvadrat r. Så centripetal accelerationen växer med cirkelns radie för en given omega. Så att den acceleration som man ser i det primade systemet beror på var den här kulan befinner sig. Och således beror alltså skillnaden mellan de båda accelerationerna på var ett objekt befinner sig. Och vi kommer också se, men det är inte uppenbart, det är mindre intuitivt, vi kommer också se att stora A beror inte bara på var någonting befinner sig utan också på vilken hastighet någonting har. Vilket är lite förvirrande. Men det enda vi behöver inte förstå nu det är att okej, stora A är inte liksom en konstant som ges av hur det här gula systemet rör sig. Utan stora A beror också på var någonstans objekten befinner sig som vi betraktar. Så därför är det här fallet mer komplicerat än det där fallet. Men det blir också mycket mer intressant som vi ska se. Så, vad vi ska ägna oss åt nu en stund, det är helt enkelt att ta fram ett uttryck för F-trö. För att det här är ju liksom, där uppe, i det här fallet, i det linjära fallet, så räcker det ju med att ha minus en gånger A som ett uttryck för F-trö. För att, ja, accelerationen för det accelererande systemet kan ju betraktas som känd, men här beror ju av på en massa andra saker som vi har sett, så då måste vi hitta ett annat sätt att uttrycka F-trö på som är användbar. Så, vi måste hitta ett sätt att uttrycka F-trö, och det betyder att vi måste hitta ett sätt att uttrycka A på. Så vi måste fundera över den här skillnaden. Vad är egentligen skillnaden mellan accelerationen i det gula systemet och i det vita systemet i allmänhet? Och min härledning, den som jag gör nu av stora A, av den här skillnaden, den är alltså annorlunda än den som Peter Kolenkov gör. Och det sättet jag gör det på finns på det. Okej, så. Hur ska vi nu utreda det här? Jo, först så är det faktiskt vettigt att införa polära koordinater. För att vi har helt enkelt vi har något som roterar och det visar sig bli mycket enklare att införa polära koordinater. Vi har ju pratat om planpolära koordinater. Nu ska vi införa något som heter cylindriskt polära koordinater, men skillnaden är marginell. I planpolära koordinater så beskriver man bara ett tvådimensionellt plan, xy-planet. I cylindriskt polära koordinater så lägger man till en z-axel dessutom. Alltså, låt mig rita upp hur det blir. Här är ett vanligt koordinatsystem, x och z. Och nu så vill jag beskriva en punkt någonstans, till exempel den punkten, i polära koordinater. Och hur gör jag det? Jo, jag projicerar ner punkten på xy-planet. Och sen så använder jag mig dels av... Vad ska jag använda för färg? Dels så använder jag mig av helt enkelt z-koordinaten.
Den är inte konstig. Sen så använder jag mig av avståndet in till origo, nämligen R. Och sen använder jag mig av den här vinkeln som punkten bildar med x-axeln. Så då har jag tre koordinater som beskriver en godtycklig punktsläge. Z, R och theta. Och det här koordinatsystemet kallas alltså för cylindrisk polär koordinat. Enhetsvektorerna här är dels den radiella vektorn, R-hatt, som alltid pekar rakt ut från z-axeln. Så har vi förstås theta-hatt, som är vinkelrät mot R-hatt. Den ligger då i den här figuren i xy-planet och pekar som in i tavlan. Och sen så har vi också en vektor som pekar i z-axelns riktning, som jag kallar för k-hatt. Så enhetsvektorerna är r-hatt, theta-hatt och k-hatt. Bra, så det här är cylindriska polära koordinater, det är de vi ska använda oss av. Och varför ska vi använda oss av dem? Jo, det visar sig nämligen att om vi uttrycker a och a' i cylindriska polära koordinater, då kommer den här skillnaden bli ganska enkel. Och då får vi ett uttryck för a, för stora a. Så först, låt oss bara skriva ner uttrycken för en godtycklig acceleration i cylindriska polära koordinater. Och eftersom alla kommer ihåg kapitel 1, eller hur? Så kommer alla ihåg att accelerationen för en partikel i cylindriska polära koordinater ser ut så här. R prick prick minus R theta prick prick R hatt plus, nu blir jag fel, här ska det vara R prick kvadrat. Sen här är det R theta prick prick plus 2R prick theta prick theta hatt. Det var det här vi härledde i kapitel, i slutet av kapitel 1. Ni kommer ihåg att ja, vi har alltså två termer, en R-hatt-term och en theta-hatt-term, som i sin tur delar upp sig i två ytterligare termer. Den här är bara den radiella accelerationen, ingen konstigt alls. Den här är centripetalaccelerationen, som ju är radiell, som ni vet. Den är omega-kvadrat, eller R-hatt-kvadrat. Det här är vanlig vinkelacceleration egentligen, viktad med radien R för att den är mer värd ju längre ut den är. Och det här är den term som är svår att förstå. Men den uppstår bara när man har rörelse i både radiell led och vinkelled samtidigt. Just det här var då i planpolära koordinater, men nu har vi lagt till en z-axel. Så för att få ett annat uttryck för accelerationen i alla tre dimensioner så måste vi lägga till en term, nämligen z, prick, prick, k, hatt. Bara rörelsen i z lägen. Så det där är allmänt uttryck för a. Allmänt uttryck för a-prim. Accelerationen i det primmande systemet. Ja, det är förstås samma sak som det här, men med prim på alla saker. Så det blir r prim prick prick minus r prim theta prim prick kvadrat r hatt plus r prim theta prick prick prim plus 2 r prick prim theta prick prim theta hatt plus theta prim prick prim på hatt. Så jag skriver om samma sak, men jag satte prim på
Det är en bra fråga. Borde inte R-hatt och Täta-hatt och K-hatt vara prim? Nej, faktiskt inte. För att om man är en viss punkt här, så är vi i den punkten. Då definieras ju de här vektorerna helt enkelt bara av origos position, eller hur? R är en vektor som pekar rakt ut från origo, eller rakt ut från Z-axeln. Täta-hatt är en vektor som pekar liksom, som är vinkelrätt mot R-hatt och pekar i positiv vinkelrätt. Och K-hatt är en vinkel som är en vektor som är parallell med Z-axeln. Och både det primade systemet och det oprimade systemet har gemensamt origo och gemensamt Z-axel. Så att när enhetsvektorerna är faktiskt samma, de primade och de oprimade. Så därför så har jag inte satt ut några prim på enhetsvektorerna. Nu är det så att det inte bara är enhetsvektorerna som är samma, utan många av de andra sakerna som står här är också samma. Och nu måste vi tänka ut vilka saker som är samma i det primade och det oprimade systemet. Låt oss börja med att fråga oss över R. Först en liten kommentar, en beteckningsmässig kommentar här som är lite förvirrande. R betyder ju här det vinkelräta avståndet in till Z-axeln, till rotationsaxeln. I kapitel 6 så kallar vi den för rå. Men Kepler-Kolenko kallar den för R nu i kapitel 8. Det är lite förvirrande för att en godtycklig punkt här beskrivs ju fortfarande av en vektor R, R-vektor. Men R är nu i det här kapitlet inte beloppet av vektor R, utan R är den vinkelrätta komponenten i Z-axeln. Så att skulle man vara konsekvent med beteckningar så skulle man här skriva rå. För det var det vi använde i kapitel 6. Men om någon anledning gör det till Kepler-Kolenko av det, kanske för att av konventionsskäl skulle jag tro, man brukar av någon anledning kalla det här för R när man pratar om tröghetskraft. Hur som helst, jag använder samma notation som Kepler-Kolenko. Men observera att R är nu inte beloppet av vektorn här. Okej, nu så ska vi alltså fråga oss, vad i de här uttrycken är samma med enhetsvektorerna? Hur är det med radien? Hur är det med R? Är R lika med R-prim eller skiljer de sig på något vis? Borde vara samma. Varför det? Sätta axeln kvitt så borde det vara samma. Ja, det vinkelrätta avståndet in till Z-axeln är samma i det primade som i det oprimade systemet för att Z-axeln, Z och Z-prim sammanfaller. Så, vi kan konstatera att R är helt enkelt lika med R-prim. Och det gör ju att R-prick är lika med R-prim-prick. Bara tidsderivaten av det, eller hur? R är alltid lika med R-prim så måste deras tidsderivator också vara samma. Och deras andra tidsderivator R-prick-prick måste också vara samma. Alltså R-prick är lika med R-prim-prick-prick. Okej. Hur är det då med täta? Är täta lika med täta-prim? Delta-prim är väl någonting täta plus omega t och det där. Just det. Som det rör sig lite mer runt. Det gula systemet rör sig ju runt här. Och täta definieras som vinkel till x-axeln liksom. Men den blir ju uppenbarligen olika på systemet eftersom den primade x-axeln rör på sig. Och du har helt rätt att den här vinkeln mellan den vita och den gula axeln, den är ju helt enkelt vinkelhastigheten
omega gånger t. Eller hur? Vinklat det på en i vinkel. Ja. Plus en godkriklig konstant som vi inte behöver bry oss om. Vi kan anta att de sammanfaller i den tillräckliga med noll. Exakt. Och sen så gäller det att komma på hur tecknena ska vara här. Faktum är att täta är lika med täta prim plus den där vinkeln. Omega t. Varför det? Jo, nu ska vi se om man kan fatta det. Men det kan man ju nästan i den här figuren. Alltså, om ni projicerar ner den här punkten till xy-planet, den kanske är där, projektionen av den. Då är det så att den här vinkeln är täta, medan den där vinkeln är täta prim. Så täta är lika med täta prim plus omega prim. Precis. Och hur förhåller sig då vinkelhastigheterna till varandra? Vad är täta prick uttryckt i täta prim prick? Just det. Vi bara tidsserverar den här relationen. Så får vi täta prim prick plus stora omega som vi har antagit här är konstant. Den ändras inte i tid. Och hur förhåller sig vinkelaccelerationerna till varandra? Hur förhåller sig vinkelaccelerationerna till varandra? Magnus. Eftersom jag antog att stora omega är konstant så kommer de ju bli lika. Ja. Täta prick prick blir lika med täta prim prick prick. Okej. Okay. Och nu har vi z-koordinater kvar. Hur förhåller sig z till z prim? De är lika. De är lika för att vi har räknat origin på samma ställe så att höjden över xy-planet så att säga z är samma i de båda systemen. Så z är lika med z prim, vilket gör att z prick är lika med z prim prick, vilket gör att z prim prick är lika med z prim prick. Okej, det här är väldigt glädjande för ni ser att det mesta är lika i den raden och i den raden. Faktum är att det är bara ekvationen innehåller inget täta, men däremot innehåller den täta prick på två ställen, dels där och där. Och det är bara på de två ställena som de kommer skilja sig åt. Bra, då nu ska vi ta skillnaden mellan dem för att få stora A. Och skillnaden mellan dem kommer uppenbarligen bara vara har att göra med den termen och den termen, för det är bara de som innehåller täta prick och täta prick 3. Okej, så vi skriver alltså A minus, oj, jag ska fortsätta här. Vi skriver alltså A minus A. Och så håller vi rätt på här att, okej, okay, först har vi den här R-hatt-termen som är lika med minus R täta prim kvadrat minus täta prim kvadrat gånger R-hatt. Vi var skillnaden mellan R-hatt-termerna och sen har vi skillnaden mellan täta-termerna som då blir plus jag kan ju faktiskt ta ut
2 R-prick här. Och då blir det inom parentesen täta prick minus täta inprick. Täta hatt. Och K-hatt lät så skiljer det inget. Så det här är nu vårt uttryck för skillnaden mellan A och A-prick. Vad vi ska ägna oss åt nu fram till pausen och faktiskt en stund efter paus också, det är att snygga till det här uttrycket. I någon mening är det här vårt resultat. Alltså det här är ett uttryck för A. Och vet vi A så vet vi också tröghetskraften. Men det här uttrycket är väldigt fult på många sätt. Och det kan snyggas till väldigt mycket genom olika knep. Först kan vi förstås konstatera att täta prick minus täta prindik är ju bara lika med omega. Så att det här är bara lika med omega. Här blir det inte riktigt lika enkelt för att det står kvadrater här på dem. Så låt oss utveckla det. Låt oss utveckla den här kvadraten. Så vi tar täta prick som beskrivs av det här. Och så tar vi och kvadrerar det. Då står det täta prim prick i kvadrat plus omega kvadrat plus en korsterm 2 täta prim prick gånger omega. Det där var täta prim kvadrat, eller hur? Och så ska vi dra bort den där termen, täta prim prick kvadrat. Och då ser vi till vår glädje att den termen befinner mot den termen. Så det här blir 2 termer. Och låt oss helt enkelt skriva upp det här. Okay. Här vad vi fick. Vänta nu, hur ska jag göra det här? Jo, jag samlar termerna på ett bra sätt. Okej, jag gör det i 2 led. Först skriver jag bara upp de här 2 termerna. Multiplicerar in minus R och R-hatt. Då står det så här. Minus R, omega kvadrat R-hatt. Det är alltså den gånger den gånger den. Sen står det den där termen. Och den är alltså minus 2 R täta prim prick omega R-hatt. Det var inte så fin. Vilken min här? Där. Och sen så har vi den sista termen som är plus 2 R-prick omega täta-hatt. Okej, låt mig nu ordna de här termerna på det här viset. Den första termen skriver jag bara om. Minus R omega kvadrat R-hatt. Den andra termen, ur den så löser jag ut 2 omega. Så det finns 2 omega där och 2 omega där. Och då blir den andra termen, när jag tar den där först, så står det R-prick täta hatt. Och här står det 2 omega. Här står det minus R minus R täta prim prick är hatt. Så, jag tror att jag fick med mig det mesta. Ja. Okej, det här ser inte så kul ut, men det här ser kanske lite vagt bekant ut på något vis. Men det ser bara nästan ut som någonting annat. Det ser... Okej. Kom ihåg att
hastigheten i polära koordinater, hur lyder den? Kan någon tala om hur hastigheten lyder i polära koordinater? Alltså i termer av polära enhetsvektorer här. Man får minus Z-hatt, eller hur? Man tar R-hatt, kryssar med K-hatt, det vill säga man tar och puttar upp R-hatt-vektorn i K-hatt-vektorn och pekar tummen ut i tavlan, det vill säga i negativ Z-hatt. Så att det här är faktiskt lika med minus Z-hatt. Okej, okay. Vad får man om man tar Z-hatt kryss K-hatt? Istället för att vi skriver V kryss K så skriver vi
hastigheten i det trimmade systemet, V', som är hastigheten i det trimmade systemet, ska vi alldeles strax ta paus. Det blir liksom samma grej, bara det att jag får sätta prim på allting här. Det blir då minus R'prim, täta hatt, behöver inget prim eftersom det är en enhetsvektor, plus R'prim, täta prim, R'hatt. Men vi konstaterade ju där uppe nyss att R är lika med R' och R' är lika med R'. Så att jag kan ta bort det där primet och det där primet. Och nu så är det här faktiskt precis lika med det där. Bortsett från tecknet. För att få tecknet rätt, vad kan jag göra då till exempel? Jag kan göra något roligare än att bara skriva minus där. Ja, istället för att skriva V' kryss K-hatt så skriver jag helt enkelt K-hatt kryss V'. Och det gör att jag byter tecken på det här. Då får jag R' täta hatt minus R täta prick R-hatt. Och nu så kan jag bara, då kan jag byta ut den här fula grejen mot K-hatt kryss V'. Efterrast, det ska vi göra efterrast. Så då ska jag skriva om det här och istället för det här så ska jag skriva K-hatt kryss V'. Och sen ska vi snygga till det här uttrycket ytterligare lite. Men vi är nästan klara med att tillsnygga. Okej, nu är vi rast.